En till. Jag lyckas. Single game. Pakistan. 3. Sådana kameror så jag det. Ja, det var fan. Jag ska inte larma. Det hade inte kommit. Nej. Kabane. Hold on. What? Ska du tacka någon? Jag har en gång. Över det. Get there. Ja. Get there. Åh, jag klarar Thomas. Det blir nu. Jag gör shit. Hur är det? Vi tar sikta. Fuck. Det är mycket. Det är det. Vad är det bästa skärmen? Hur är det? Okej, Levi tar skärmen som lattar sitt ju. Fuck. Gå skifta vad för det. Jag hade det. Ja. Jag lägger grenade. Grenade. Jag tror oss det. Man kan inte säga. Du har oss Levi, inte kan ta det så där som något där. Jag bröstar till show. Hade min det måste. Machine gun där. Ja, man kan köra den lite löfte. Det brister. Kan styra kan. Du checkade den där på min liv. Det var ska händer. Det var så stor. Jag har fucking chips ännu. Kan det hända? Tummas atten. Tummas? Ja, jätte. Fuck Tummas. Vad här då? Ja! Hoppades var grön. Det är just det vanliga som man kan ha. Fan. Det vet jag att vi försöker och ägg. Ja, det är så ägg. Utan måste camper. Eller vad ägg fettlig. Han fucking du har inget spatt över det. Jo, jag prövar idag men det fucking saker. Kanske in där. Är då bara så stor då. Kvar i världen är vad är tänker jag. Thomas. Går det alltid? Flamkastare. Jag är bara in. Jag har en bajer. Thomas är skojfullt att explosive väg alltså efter. Okej. Quit nigger. Jag brukar se knappen eller kyssa. Socker. Jag socker. Jag håller fram men det står så själva. Det står inte större. Jag ser att FPS inte får upp. Because Drepp i det? Han var inte själv alla tunna. Drepp. Helt na lön. Du ser inte ena för i misstag som Myra rätt lön. Ja, helt ägt. Du vann. Fuck! Hacka då. Levi. Kan vi stå? Kujona builda snowman. KS personens gångrej. What? Och så bitar vi andra först. I win. What the fuck? Andra explosive väg. Tummas. Har en high five så att jag pressade. No! Jag startade right minus. Oh shit! Vad sätter du? Det blir en däck. Fattra för så. Det är så mycket i rummet. Det blir en dröm så. Okej, ska vi droppa explosive edge nu? Det finns där low som Levi har en chans. Fuck det blir. Den tog hem range. Det är dröm så. Shoot the man! No! Fuck. What fucking bazooka skott? Free brukar Jade. Don't tip back. Yeah. You. Fucking chips not going. Let's suck it early.
säga Thomas. Finish explosive egg! Så rätt det. Levi! Jag har mig själv. Fuck! Hur ser man för det? Frågan, nej, be mig. Mayday? Det är bara för mig med det. Fuck! Kanske! Yes! Jag tyckte det. Ja? Nej, fuck, vem är det? Nu är det snål där. Man är ju fullständigt duktig. Du hade bullshit! Ska jag inte fyra? Och spottar jag annan. Ska du ha mindre där? Nå! Fuck, bror där. Det tror vi. Det var inte fucking Jerry-spelen där. Jag tror jag vänder just nu. Ja, jag tror så förra kan för bästa kön till att ta. Förra kant? Nej, jag ser något förra kan. B. Det tycker jag inte. Jag kusin han ställde så fucking högt det så. Ja. Helvete han ställde högt. Det är glatt där spelet här lite. Ja, men vi spelar simulator för det så fuck you. Kom nu. Nej, först. Det är inte rätt först. Fuck, jag tror större så bössan han. Jag tror jag väntar. Det är så boy. Fríði! No! Jag vet inte. No! No! Jag har kört ägg! Jag har bara rått ägg. Ha? Jag har en jacket! Fríði! Men jag vet inte det kom! Thomas! No! Vad var det ut? Jag är bra. Ja! Jag ska dräpa det. Aina mig! Thomas är bara full efter. Ja, fuck, är Thomas så? Vad heter det? Jag är som räddare att ta västa. Fight! Jag spanar ju av en freaking min då! Thomas är tjej bara. Att tvajmål! Jag ska inte ut i spana bättre än det. Thomas! Jag kan inte rätt Levi, trycka den. Måste. Dodja! Jag måste. Ja, no! Yes! Fuck off det. Här är jag. Oh! Nej! Vad är det för fristrig? Jag fast undrar jag vet jag nu det. Måste väck! There we go, please. Inte för chips. Alla svenska här var. Vad fuck är det? Ser man det? Så Levi som en tjuv. Fuck! Fel du vet. Typ värre med det. Fast det. Spel saker, kom för det. Gå iväg! Nej, inte det. Fríði, gå sprätt med det tänkte jag. Du fan. Här. Fan där du. Jag hade bröst i shit. Hos ända det är det. Vad ska jag göra? Han finns 6. 6. Ja, 0! Why you have to be mad? You have to... Fríði! Det spelar det. Fucking eldägg! Det kan jag göra! Det är med en jacket. En jacket. Ägg. Ja. Run bitch, run! You missed the bank. Tack. Fuck you. Det vet jag det gör vi. Jag känner det gör. No, det är vi. Skit i alla fall, jag hade. Jag ska göra. Du rakar ner från gatan, fucking douche. Det är du som väntar mig. Fríði han moj. Det är det. Kom on. Jag står på ett. Det känns rätt du. I slavery så dick by the way. Kan vi inte sova va? Freaking shit. Att alla ska va? Fuck. Fríði, gå sprätt med den här. Vad kan det? Fríði, jag säger släppa med.
Öl. Slåss med. Öl, ja. Och så bröst man alltså. Så kokar man kött i edge ner då. Och så då. Spæla här. Sockars. Bästa spel ever. Och Fríði snut ju. Gash? Fríði snöjter och Tooie. Jag steker dem. No. No! No! Inte ropa nu. Tooie ska inte ropa. Vad är det för en Angel Ninja det går. Försök till grunden. Jag vill träffa honom. Okej. Ska jag räkna tvärfel? Okej. Jag ska räkna till tvärfel. Så där kan du... Fuck! Kom igen nu! That's a grenade ass shit. Vad kör du som träff? Vad är det så stort? Det är så illa. Typ varje mod. Jag får den där med. Fríði! Er oppmars en easy target. Åh, vad är nuccio? Fuck you! Jag hatar inte spel, det suckar ju!